Välkommen till podden Leva Mission. Här är jag, Mikael Artursson. Och jag heter Martin Alexandersson. Härligt. Då är vi igång med första poddavsnittet. Leva Mission är ju ett av EFS uppdrag. Och det här är EFS podd. EFS har en grundläggande vision som heter Människor och samhällen förvandlade av Jesus. Och en av vägarna dit, det är just Leva Mission. Och jag vet när det här formulerades eller togs fram, just Leva Mission, så var det en del funderingar och samtal kring sig. Men hur ska man uttrycka det här? Och man funderar på, ska man prata om leva i mission eller hur ska det formuleras? Och då landade man just i det här. Nej, men man kan inte leva i mission. Det låter som att det är någonting man går in och ur. Alltså på tisdagar gör jag det, inte på torsdagar. Och det vi ville få fram där, eller EFS ville få fram, handlar ju om, ja, men det är en attityd till livet. Det är en livsstil vi är ute efter. Det är inte en aktivitet eller någonting, en verksamhet, utan det är snarare ett synsätt. Mm. Så just därför handlar det om leva mission. Precis. Ja. Precis. Utifrån det så kommer vi att behandla olika teman här under det här året som kommer. Varannan vecka så kommer det ett nytt poddavsnitt. Och just idag så har vi temat, varför ska vi dela vår tro? Det är ju ganska grundläggande. Så är det verkligen. Vi tänker att det skulle... Ja, men vi vill ha lite... ställa några frågor kring det här. Varför ska vi dela vår tro? Vad börjar vi då, Martin? Men jag tänker den grundläggande biten måste vi gå till Jesus och titta på, ja, men vår situation som människor eller mänsklighet. Ett bibelord jag tänker är, ja, men grundläggande där är ju det som vi ofta refererar till i Johannes 3, 16 och 17. Så kallar vi det lilla Bibeln, just för att egentligen hela Bibeln sammanfattas i bara de här verserna. Mm. Men då skriver Johannes så här då, alltså att så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son för att vara en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Och så vers 17 då. Gud har inte sänt sin son till världen för att döma världen utan för att världen ska bli frälst genom honom. Och nästa vers. Den som tror på honom blir inte dömd, men den som inte tror är redan dömd eftersom han inte tror på Guds enfödde sons namn. Mm. Och jag menar, det säger ju jättemycket här. Dels att Gud älskar världen, eller alltså människorna i världen. Det är där Guds drivkraft är. Mm. Ser man Jesus då, som du fortsätter här, alltså att, ja, men Gud sänder inte sin son för att döma världen. Ibland tänker vi det, men Gud letar efter fel, eller Gud vill döma mig eller döma mänskligheten. Men här är det tydligt, ja, men Jesus syfte var inte att döma, utan Jesus syfte var att rädda. Och så avslutningen där då, alltså den som tror på honom blir inte dömd, men den som inte tror är redan dömd. Mm. Alltså vår grundläggande situation är att vi lever utanför, ja, men gemenskap med Gud, och som då uttrycks här, men då är man redan dömd. Man är dömd till ett liv utan gemenskap med Gud. Så att det är inte så att det där är något som kanske kommer, det är inte så att vi har en neutral position och kan välja hit eller dit, utan vår grundläggande position är att vi är åtskilda från Gud, och Jesus då är möjligheten att komma tillbaka. Så där tänker jag, där blir ju den första grunden i... Ja, men, att gå evigt förlorad. Ja, men precis. Det är en ganska allvarlig, minst sagt, formulering i det. Det är inte så här, men det här är en liten bonus till ditt liv. Utan det här är ja, helt fundamentalt. Är det. Mm. Ja, men jag tänker att vi kan läsa lilla Bibeln här och betona Guds kärlek och att den som tror på honom blir räddad. Men ibland så tror jag vi tappar den där aspekten. Mm. Men den är ändå så grundläggande, och det ser man ju hos Paulus också. Jag tänker på Andra Korinthierbrevet 5,
vers 10 och framåt, så säger han att ja, men vi ska alla stå inför Guds domstol. Jag vet alltså vad fruktan för människor är och försöker därför vinna människor. Mm. Vi hör liksom Paulus drivkraft att, ja, men, att utifrån det här, utifrån att det finns ett evigt liv, men det finns också risken att gå förlorad till en evig död. Mm. Och där liksom blir för Paulus så blir det ju själva drivet för honom också. Att, ja, men, utifrån att, som man säger, Kristi kärlek lämnar mig inget val. Jag har förstått att om en har dött för alla, då har alla dött. Och så går han vidare och talar om att ja, men därför inte leva längre för sin egen skull, utan för honom. Leva för honom. Precis, och jag tänker just den här, eftersom det är så allvarligt, alltså det är från död till liv, eller det handlar, det är inte någon bonus, utan det är helt grundläggande. Det är ju därför också vi ser i Nya Testamentet efter evangelierna att människor verkligen lägger sina liv för att dela det här med andra. Också i kyrkohistorien, men det har massor med människor som har offrat jättemycket just för att andra människor ska få höra. Inte minst utlandsmissionärer i historiskt exempel. Så att det är väldigt både tydligt och centralt, och hur också väldigt många kristna har tagit här den här kallelsen eller det här uppdraget på allvar och låtit det forma deras liv. Jajamän. Ja, men det tror jag att vi ringar in en viktig bit. Varför ska vi dela vår tro? Ja, men det finns en inbjudan att ta del av Guds rike, att vara en del av hans få ett evigt liv tillsammans med honom, men det finns också risken att gå evigt förlorad. Absolut, och jag tänker där också, det är ju lätt att vi blir själviska i det, alltså vi tänker ja men i vår församling vi är så många äldre, det har varit så bra med några unga som kommer till tro och kommer in, alltså att det är för vår egen skull eller vår församlings skull eller att vårt samfund ska växa, eller alltså det är lätt att det kommer in aspekter som egentligen är god bonus, men det kan ju inte vara det som är syftet, att det är för vår egen skull. Och det tänker jag också blir ju väldigt, vi kommer återkomma till exempel motiv och annat, men där blir det ju väldigt viktigt, alltså att gör jag detta för att ja, men vi behöver fler medlemmar så att budgeten går ihop, och eller är det ja, men jag har en omsorg om dig för din relation med Gud och din eviga situation. Så att det blir ju det får ganska stora konsekvenser. Vad är det? Vad kommer min drivkraft ifrån i det här? Mm. Ja, nu kan vi se, komma tillbaka till den här biten kanske lite längre in i det här avsnittet, men jag tänker att en annan bit varför vi ska dela vår tro, det handlar ju om att det är det uppdrag som Jesus har gett till församlingen. När Jesus lämnar lärjungarna så gör han det med orden: gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem, lär dem att hålla alla bud jag gett er, och se, jag är med er alla dagar till tidens slut. Alltså det måste väl också vara ett skäl, ett argument för varför ska vi dela vår tro. Ja, precis. Och där blir det väl också tydligt om man tar Johannes 3:16, där kan man, om vi bara läser, eller 17-18 som vi läste, alltså, där säger ju egentligen ingenting om kyrkans roll eller vår roll som kristna. Men bara det kan man ju tänka, ja, men det är Gud som tar initiativ och Gud gör allt och Gud kommer fortsätta göra allt. Alltså att vi är bara mottagare. Men här blir det ju så uppenbart att det som Jesus har förberett sina lärjungar, nu kommer det tydliga uppdraget. Ja, men jag har gjort det jag ska. Alltså jag har dött och uppstått. Och jag har förberett er för att ni ska dela det här vidare. Och nu har ni uppdraget att gå till hela världen. Så det är där. Så att det är klart att Jesus är rakt igenom upphovsman i det. Men det är oss som blir förvaltare av att sprida det vidare, att ge det vidare.
Och där, jag tänker också den är intressant. Väldigt många bibelord har vi lite, vi funderar och vi tolkar lite på olika sätt och hur ska vi tolka och hur gäller det och vem gäller det. Men det här bibelordet, vad jag vet, det har ingenstans i kyrkohistorien eller i någon tradition. Har man tolkat detta på något annat sätt än att det är giltigt för alla kristna i alla tider? Jag har aldrig hört någon som har sagt att ja, det gäller bara de 11. Och sen när de dog ut så försvann uppdraget. Utan kyrkan har alltid tänkt att men det här är ett uppdrag som gäller. Det är ett evigt gällande uppdrag. Och det är ett uppdrag som ges till hela kyrkan. Sen har vi lite olika traditioner i till exempel vilken roll har prästen eller anställda. Men att uppdraget har getts till kyrkan, det är... Jag har aldrig hört någon som har tvivlat på det. Så det är en väldigt tydlig uppdragsbeskrivning jag har fått då, och mandat i det. Just det. Men det där är ju, jag vill haka på lite grann i det där du säger om att om det har getts till kyrkan. Ibland har jag lyssnat till människor som har uttryckt sig ungefär som att ja men vi har ju anställt en präst som sköter evangelisationen. Nu säger jag det väldigt förenklat, men du förstår vad jag menar. Absolut. Och jag är liksom bara, jag hoppar till. Men vänta nu. En anställd kan ju ha en extremt central roll i en församling att liksom få den att fungera, men att ensidigt se att det är en person eller några personer som liksom har uppdraget att bära evangeliet, det är motsägelsefullt för mig. Ja, men absolut. Och jag tänker, det är också det vi ser om vi läser apostlärningarna, så det är väldigt uppenbart att det är det är vem som helst som delar tron. Och vi ser också, ibland omnämns det bara om regioner, att det fanns församlingar. Alltså det är tydligt att det är en flodvåg av kristna som lever ut sin tro och delar sin tro. Det är inte Paulus bara som gör det, eller Petrus eller någon Barnabas eller de här andra tydliga ledarna, utan det är uppenbart att det är rakt igenom församlingen som detta är. Ja, men jag har tänkt lite grann på det där också, om vi skulle dra det där till sin spets, liksom att det var en, två personer kanske i varje församling som hade liksom uppdraget att gå med evangeliet. Var extremt få kontaktytor vi skulle få då. Ja. Alltså gentemot människor i världen. Eller vad extremt sårbart det skulle också bli. Precis. Det är liksom, jag tänker mig som att... Vi kan ju inte föreställa oss en myrstack, ett myrsamhälle där det är liksom bara någon eller några individer där som gör jobbet och bygger stacken och utvidgar det. Det skulle inte bli mycket. Men drar man den här bilden till sin spets, då är det ju så. Liksom. Ja. Men är inte också mycket utmaningen här att dels att... Men vi vet att det finns ett uppdrag och vi av lite olika skäl tycker vi det är svårt att uppfylla. Jag tänker vi kan se det inom andra områden också, och därför blir det lätt att vi anställer bort det. Och det är lite så att vi kanske slipper själva eller att vi inte har tid. Jag tänker diakoni är också så här typexempel. Lite så var skönt. Vi anställer någon som jobbar med det, så slipper jag de där utsatta och lite jobbiga människorna. Alltså att det finns något av att vi gärna anställer bort det. Men också att det är ju, att vi tänker att det är proffs. En präst har läst massor med teologi och jag har inte ens gått en bibelskola. Det är klart att han är bättre lämpad än mig. Alltså det är inte en konstig tanke att... Och ofta kanske det till och med är så de facto. Så att det behöver inte vara en fel... Men det är ju inte det handlar om. Alltså det är ju där jag tänker det blir viktigt att det handlar inte om vem som är bäst eller gör det på bäst sätt, utan det finns ju, Jesus har ju gett det helt brett av ett syfte ju. Och det är ju där jag tror att vi också behöver påminna oss om det, att
Det är ju faktiskt så att, både, som du säger, kontaktytor, men också i att det här är ett sätt i vårt eget lärjungaskap. Alltså ett sätt för mig att komma närmare och förvalta det jag har fått av Jesus är ju att visa på honom i mötet med andra människor. Mm. Så vi har ju många, många aspekter av just varför det här, varför jag kallad och vi kallade till att leva ut vår tro. Mm. Men man kan ju också... ibland hör man ju de här bitarna att ja, men vi behöver nog anställa en evangelist för att nå ut. Det är ju någonting som den här podden också vill utmana. Och jag tänker att vi kommer att lyfta fram just evangelistens uppdrag och funktion i kroppen, i församlingen. Mm. Så. Men det får vi spara. Det är inte dagens fråga, men lite grann för att kittla lyssnarna också att vi kommer inte att lämna det här utanför. Precis. Så. Men jag tänker också att en annan bit där är ju att det blir lätt tankesystem eller attityder som är ganska bekräftande som också kan bekräfta mig i min hållning. Jag kan tänka till exempel att det är lätt att tänka, men alla svenskar har ju redan hört evangeliet och de som inte tror har ju tagit avstånd. Alltså att egentligen, det är klart att man ska leva mission, men det gäller ju snarare i länder som Pakistan eller Saudiarabien eller Bangladesh snarare än Sverige. Alltså där folk inte har fått höra evangeliet. För det här är ju framförallt en generation tillbaka hade ju alla hört, man alla hade kristendomsundervisning i skolan. Alltså att det är lätt att tänka att de har fått möjligheten och valt bort Jesus. Och då, varför ska jag hoppa in där då? De har ju redan gjort sitt val. Alltså det blir ju nästan respektlöst mot vuxna individer att då ifrågasätta deras val. Så att, ja, men det finns väl andra sådana också, typ att Gud älskar ju alla liksom. Och djupt där inne i hjärtat så finns det nog en tro ändå. Även Precis. Fast man kanske aldrig har hört den personen bekänna en personlig kristen tro på det sättet. Men att vi lite grann, jag tänker, är det där du är ute efter liksom, att vi invaggar oss i någon form av ro för det här ändå. Liksom, ja, det går nog bra till sist ändå. Precis. Och jag tänker många av oss, vi har mycket bra till exempel barn- och ungdomsverksamhet. Sen att ganska få av dem finns kvar i församlingen, även om man vet att en hel del ändå får gudsmöten och det man skulle definiera sig som att jag tror och så vidare. Men ofta där kan vi då säga, men vi har sått frön och vi vet inte riktigt när de slår rot. Och det kanske på ålderns höst så är den här åren i scouterna kanske är jätteviktig. Och det är ju inte sällan det händer. Nej, så. Men risken är ju att vi blir väldigt, väldigt passiva. Och tänker att nu har jag gjort mitt där. Och jag tänker, där blir ju när Jesus pratar om det hundrade fåret. Alltså han har 99 och så går han. Men han nöjer sig inte med det, utan det finns ett hundrade som har gått vilse. Och då går man efter det. Jag tänker, tänk om vi hade haft den attityden i till exempel en alfagrupp. Ja, men det var 10 deltagare. Men bara en kom in i församlingen. Hur gör vi med de andra 9? Vilket ju är vår ratio snarare än att det är 9 av 10 som fastnar, så är det ju ofta åt omvänt. Men då blir ju vår, tänker jag ofta, attityd, ja, men nu fick de chansen och nu gick de vidare i livet och det var bra som det var. Men den här nöden efter, ja, men kan jag ta en fika, ringa upp någon efter, eller kanske vi kan ha en alfa-återträff och se. Men det kanske är någon mer som är villig av mer. Tiden har gått lite. Och det, så mer, utan att vi ska vara så här
efterhängsna, men den tydliga omsorgen, tänker jag. Den, ja, men när du säger det, så tänker jag också att den är ju någonstans utifrån Guds hjärta. Mm. Alltså, så älskade Gud världen. Alltså, den plats som var vänd bort från honom, där liksom sätter han in alla sina resurser. Jag minns en händelse det är ju massor med år sedan när vi bodde i Malmö, att det var ett barn som hade försvunnit och det hade blivit mörkt och så. Men där, och det var ett bostadsområde nära där vi bodde, och jag märkte när jag kom hem så märkte jag av det här, för det var en helikopter som hovrade över området och hade naturligtvis en värmekamera, och det var massvis med patruller utkallade. Liksom, de satte in alla resurser för att finna den här förlorade. Mm. Och det tänker jag är Guds rikets perspektiv på det här. Mm. Att Gud har satt in alla sina resurser på att finna den förlorade. Ungefär som den här liknelsen i Lukas 15 som du visar på. Mm. För att annars riskerar att gå illa. Och nu återfanns den här killen dagen därpå, liksom. Men ändå, liksom, jag har burit med mig den där angelägenhetsgraden som ligger på Guds hjärta. Mm. Precis. Och jag tror också att ytterligare en aspekt där är ju att det för många av oss också kommer nära. Och att det lätt styr vår tro i det. Alltså... Mm. Jag har en pappa som inte är kristen, eller jag har ett barn som inte längre vill tro, eller så, att när det blir så, eller jag hade en mormor som dog och hon sa aldrig att hon trodde, och det är så svårt att tänka mig att hon inte får vara med Jesus, alltså där blir det ju väldigt lätt, och jag tror en ganska mänsklig bit att vi då gärna, men vi vill så gärna att vi vill intala oss att men visst är det så. Tänker det lite som man är olyckligt kär, så försöker man intala sig, men hon tycker nog ändå om mig ändå, alltså att hon tittar nog på mig nu. Alltså det ligger så nära oss att vi vill att det ska bli som vi själva vill. Ja. Och att det också då, det leder till att vi lätt filar av de här bitarna, alltså lite som du är inne på, men då blir det inte det självklart evighetsallvar, utan då är det mer om vi tänker, men Gud är god, han ordnar upp allting i slutet ändå. Mm. Och det är klart, med den, om Gud ordnar upp allt i slutet ändå, men det är ju mycket möjligt att han gör det, fast det är ju inte det löftet han har gett till oss, utan löftet har ju varit, eller uppdraget har ju varit, gå ut och göra alla folk till lärjungar, inte du gör honom upp alltid ändå, så att ligga hemma i soffan och kolla på hockey. Det är ju inte det uppdraget vi fick, utan det var ju, ja, men gå ut och göra alla folk till lärjungar. Mm. Och där blir ju vår grej, men om vi behöver ju fortfarande gå på det uppdrag vi har fått. Men när vi då, om vi då börjar tänka att, ja, men Det är nog lugnt. Det är klart att då blir det ingen drivkraft som vi läser i apostlärningarna. Mm. Varför hela friden ska vi ge oss ut på farliga seglatser, eller komma till städer om vi vill ha död på oss, sätta oss i fängelse. Eller, det är idag. Vi har massor med folk som lider rätt hårt för att de delar sin tro. Just det. Vi vet ju att om var 50 minut dör ju en människa globalt sett för att den är kristen. Mm. Alla av dem gör det ju inte för att de delar sin tro, utan bara att de är kristna. Men det är klart att många av dem dör just för att de vill dela sin tro. Ja. För att de är helt övertygade om att det är kallelsen. Mm. Och det är klart att man absolut inte är villig att göra det om det ändå kommer att ordna upp sig i slutet. Så att det blir en ganska naturlig kedja för oss när vi börjar tvivla och fila av lite det spetsiga, så blir det också att vi blir betydligt mer passiva. Ja, men verkligen. Ja, men jag märker hur vi kommer tillbaka till också det här med, ja, men det vi läste om Paulus, liksom, en Kristi kärlek lämnar mig inget val. Mm. Alltså, jag har ibland reflekterat över min egen bön också, liksom, men, eller när vi samlas till bön, att vi upptas väldigt ofta av det som är liksom i tiden här. Man brukar ju kalla det vårt timliga väl. Liksom. Men angelägenheten känner jag
borde ju tippa över till människors eviga väl. Mm. Jag tänker att men utifrån Herrens bön så har jag nog genom livet i alla fall uppehållit mig jättemycket kring bönerna, ge mig idag eller ge oss idag vårt dagliga bröd och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Mm, liksom, du förstår, alltså våra behov och ja, att vara beskyddad liksom, från olycka. Ja. Men det finns ju faktiskt liksom, jag tänker i det perspektivet så är det ju insatt i att, ja, men, att Guds namn ska få bli ärat, att hans rike ska få växa till, att hans vilja ska få ske. Jag utmanas mycket personligt på det området just nu, känner jag. Liksom, att få, ja, men var ligger min angelägenhet? Guds angelägenhet är ju uppenbart vart den är, men vart är min? Men är det inte också här att vi har så lätt för att särskilja saker som egentligen är kombinerade? Men du tar Herrens bön här och egentligen, det är klart att vi ber hela, men det är ju egentligen, det är några fragment som är vår viktiga bön. Jag tänker samma, vi var inne på missionsbefallningen i Matteus 28 här innan. Alltså där ingången är, men åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Det är fundamentet. Och sen, alltså gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem och lär dem att hålla alla de bud jag har gett er. Och se, jag är med er alla dagar. Jag tänker, vi vill gärna ha den där avslutande. Ja. Typ, men lite så här, men vad skönt. Jesus är med mig alla dagar. Det är klart att det är inte så att ja, men en dag när jag inte lever i mission så är Jesus borta. Det är inte det handlar om. Men det är ju, han säger inte, han säger, det är ju en avslutning på, han ger ett fundament för ett uppdrag. Han ger uppdraget och sen ger ett löfte kopplat till uppdraget. Och att då bara tänka att det är löftet som gäller frikopplat från det andra blir ju väldigt selektivt, ungefär som din Fader vår bön. Och där, jag tänker också att det finns någonting väldigt grundläggande här hos oss, alltså vår syn på oss själva och vad är lärjungaskapet. Alltså att lärjungaskapet är att Gud vill hjälpa mig och beskydda och bevara och välsigna mig. Alltså att jag bjuder in honom i min värld så att den blir lite bättre. Medan jag tänker när vi läser Jesu undervisning verkar det ju vara tvärtom. Alltså att komma till honom är att dö bort från mig själv. Alltså att det är, vi får träda in i hans rike. Ja, liksom. Precis. Och att det är han som är poängen. Det är inte jag som är poängen som ska, och det ska bli bättre för mig. Utan det är han som är poängen. Och det är runt honom det ska hända. Och det kan ju då också leda till att det finns kostnader för mig till exempel. Om det är bekvämlighet eller tid eller pengar eller vad det nu kan vara. Men att det finns ett pris att betala i det. Vi har varit inne nu på internationella kristna som betalar med sitt liv. Men det handlar ju väldigt mycket om andra priser att betala. Och jag tror att där är väl mycket att vi har en liten generell lyckoteologi. I stora delar av kristenheten. Alltså, ja, Gud älskar mig och han vill välsigna mig och att jag ska ha det bra. Vilket ju inte, ingenting av det är ju fel, men det är ju mer det här, det är inte hela sanningen. Nej, men verkligen. Ja. Verkligen. Hörru du, vi måste gå ner på landning tror jag. Ingen kraschlandning idag. Nej, vi kraschar inte idag. Nej. Det tror jag inte. Men vi hoppas ju att vi ska kunna få verkligen fördjupa de här frågeställningarna och att leva mission, att göra det i vår vardag. Det ser jag fram emot att få samtala vidare med dig Martin om. Men det här är ju naturligtvis en måste jag säga en grundhållning att se Guds hjärta, att se liksom också men hans angelägenhet som jag var inne på, men också att det här är hela Guds folkets uppdrag. Så att vi kan få växa i det här. Det är ju liksom också tänker jag, det ligger möjligheter i att fortsätta lära känna Gud, att fortsätta låta honom få forma mitt liv
och föra mig in i olika nya aspekter av att vara hans lärjunge. Mm. Och jag tänker en aspekt som vi inte tog upp nu och som ju egentligen kommer vi trycka väldigt mycket på är att många av oss känner att men vi håller med om det. Vi vet att människor kommer gå förlorade. Vi vet att det är en del av vårt uppdrag. Men hur frågan, alltså hur gör jag, är ett ämne, ett område som vi har väldigt lite träning eller undervisning kring. Och därför blir vi väldigt handfallna. Alltså att vi lite som att vi billigt sett stammar, att vi vet inte riktigt vad ska vi säga, vad ska vi Nej, göra. Just det. Och det är ju någonting vi kommer trycka mycket på under de här nästkommande 19 avsnitt, alltså mer hur-biten. Där ju vi båda, Mikael, har ju en resa där det här inte, eller det här är långt ifrån självklart för oss. Där vi har ju lärt oss om människor som varit väldigt duktiga på hur. Och just det har ju lockat in oss själva. Där vi hade teologin, vi hade uppdraget, men vi kände inte att vi hade något. Vi kunde inte kanalisera det i verkligheten, utan det var mer teologiska sanningar än sätt att leva. Och just det blir ju det som vi kommer att prata mycket om och vill ge mycket verktyg och insikter i. Se fram emot det. Det blir bra, men vi tackar våra lyssnare idag. Och så ska vi... Får du ha det bra tills vi ses. Tillsammans. Hej.